Ja, hej och välkomna ska du vara till ännu ett avsnittet av vad heter det? Fallout 4. Jag håller på att göra lite uppdrag. Vad fan, jag skulle ju snacka med, tänkte jag. Så vart det inte. Melon. Ja, det är alltid så här kul med ragdoll physics när de hamnar i konstiga positioner. Det var ju liksom riktigt balanserad sak. Vi har lite folk här. Jag håller på att göra lite uppdrag. Det är den här snubben, Hancock, som egentligen har beordrat bartendern att leja någon. Och då snackade jag med bartendern och då fick jag uppdraget. Och så har jag Hancock med mig. Det är ju så här jättekonstigt att ha med sig Hancock hela tiden. I alla uppdrag som han själv har lejt. Eller bundet. Vad fan var det där för jävla skott? Så. Om jag har lite fight left i mig. Ja, det har jag. Är du på övervåningen, Elin? Nej, det är undervåning. Nej, det är övervåning. Åh, vad helvete. Så. Det är några kvar här. Hot plate. Jaha, det är en övervåning till. Eller en våning till. Ja. Ja, men jag tror att den här byggnaden var rensad nu då. Så det är egentligen, jag har tagit en byggnad än, men jag klabba upp i inspelning lite grann, så att för det jag startade en dialog med, vet jag, Hancock, och den var, jag vet inte, det är inte riktigt så här, ja, det här ska jag ha inspelat och visa mina tittare på YouTube, utan, men det var lite intressant, så jag sa inte så mycket och det tog lång tid och sådär, så att då tänkte jag, men då kör vi. Då bröt jag inspelningen och sen kör vi igen här. Det är ett hus kvar här. Sen har jag planer på att jag ska be mig och hämta min flickvän igen. Vet du det? Hon, den här fagra damen. Kate. Sådär. De går ju bara omkring här och ser glad ut. Vänta då. Om vi gör så här. Kom on. Stay. Wait there. Gotcha. I'll keep an eye out. Så. Nej, det är verkligen så. Oj. Kanske kan ta med dig då. Heads up. Shoot. Come on. I can do that. The boss is below. Så, vi har en där uppe, två. Så vi knallar upp här. Var det alla där? Ja, det var det. Ska vi gå tillbaka till Whitechapel
Det är bartendern som ja, eller sa jag det? Kanske var i förra inspelningen. Det är förvirrande ibland när man bryter inspelningen, så börjar man på igen, så ska man säga. I alla fall så här, Chapel, eller Whitechapel, det är en bartender. Han gav mig ett uppdrag. Och det uppdraget var egentligen förmedlat via, eller ja, min kompanjon som jag har just nu, Hancock. Han är ju borgmästare i stan då. Så det är så här jättekonstigt att ha med sig Hancock på de här uppdragen, när det är han själv som har, alltså dialoger och sånt blir, you know, knäppa ibland. Lite som när man hade med sig Hancock och räddade Kent, och så ska man rapportera det till Hancock, och alltså att man har dödat, ja, vad hette han då? Det var någon man skulle döda där. Ja, det blir ju knas i alla fall. Hur som, nu ska vi snacka med bartendern här. Hey Charlie. 200 caps skulle man få. Yes. Just doing my job. Always appreciate doing business with a professional. 200 caps. Charlie. My client appreciates the work you did with his rat problem. Hur vet du det? För att din klient är där. Du har inte snackat med honom. Don't need anything today. Not like you could handle it. Nu ska vi se. Där är ju bruttan som jag skulle ragga på. Men hon står och sjunger. Så då tar vi och... Egentligen, jag har redan pratat med henne och det gick inte väl. Hon var inte alls på flirthumör längre. Som hon var på förut. När man, första gången jag träffade. Då gick det att liksom hålla på och snacka lite grann och flirta och ha sig sådär. Och sen bara failade det för att det var för svårt. Men nu kunde jag inte göra det längre. Så, men oavsett. Vi ska ta och trolla oss iväg till där, Covenant. Och plocka upp vår nya, eller vad säger jag, vår flickvän. Eller egentligen är det ju min flickvän då. Det är ju inte er flickvän. Det är min andra flickvän. Jag var ihop med Piper innan, men... ja, jag vet inte. Ombyte för nu. Ibland så blir det ju så att man måste ju separera. Ibland är det så att mamma och pappa inte tycker om varandra längre. Fast det betyder inte att de inte tycker om dig. Fan, jävla kossa. Jag håller på. Hade vi henne här någonstans? Hoppningsvis. Ja, hon kanske ligger upp och så. Yeah. Så där. Där ligger Piper. Nej, inte Piper. Skämmet håller på att snacka om min före detta liksom. Ja. Ska jag ragga på ny? Eller inte ragga på ny, men... Ja, men där har jag faktiskt varit en gång i tiden. Ja, du. Excuse me. Ready to head back out? Yes. I am ready. Then let's get moving. Aha! Och du, din jävel, Hancock får dra till, vad heter det där stället? Just det, Starlight Drive-in, dit måste vi dra sen i alla fall. Good Neighbor. Det är ju inte ens med där. Hur fan får vi honom att dra dit då? What? Nej, då får han väl stanna här i Covenant då. Sen drar vi till Starlight
Men vart ligger det här Starlights? Det här är ju någonting. Vänta, om vi kör en supply line, då kan vi se här. Lite lättare. Vi har väl bundit ihop alla våra ställen. Där. Nu drar vi dit. Nu ska vi rädda alla. Alla ska vi rädda. Här är under attack. Och det hatar jag. Det bara, alltså, man får inte fokusera på det på saker man vill göra. För om man inte räddar såna här saker, då blir, får de ju stryk här. Eller? You hear about that farm run by ghouls? Isn't that something? Vart fan är de då? Det här stället var under attack. Men det kanske är... Vänta då, i och för sig. Kollar vi data... Miss... Help the fan... Defend Starlight Drive. Så. Ta map. Starlight Drive. Det är ju där vi är. Ja, jag ska hjälpa till. Säg bara till vart fienden är. Nej, men det kanske vi kan göra en annan gång. Jag är här för att rädda stället. Nu hör jag att det... Nu har ju attacken börjat. Ja, jo, men då så. Det är liksom så här, jag har ju utrustat det här med värsta grejerna liksom, så att behöver ju knappast någon hjälp. Just det, här har vi ju massa såna här stationer också. Så, har ni sett vilket jävla bygge jag gjort? Här gjorde det där fusket förut när man vad heter det? Om man bygger jättemycket så får man inte bygga mer. Så jag ser, nu ser jag sizen där uppe i högra hörnet. Om man då slänger ut vapen och sen plockar upp dem igen eller någonting sånt, då kan man bygga mer. För då går storleken ner på bygget utan någon anledning. Det blir någon bugg eller något sånt där. Så, men då så. Då hade vi räddare där och jag har återförenats med min flickvän. Jag och min flickvän kanske känner för att vi ska gå och lägga oss lite grann här. Det finns ju sängar här uppe. Här, till exempel. Sleep. En tema. Vi ser. Så, nu fick jag Lovers Embrace. Hörken. Eller var det den jag fick? Såg så ut. Vänta, då, vi går och lägger oss igen. You have a good sleep. Jo då, Lovers Embrace. Hårda. Nu är hon fylld. Med kärlek. Hur som? Vi ska se här. Det lät nästan som att jag skulle runda av videon. Men det ska jag absolut inte. Vi har ju saker och... Den där McCreed, den vill jag inte gå med. Men... Cleansing the common. Report clear out Wilson. Find the glider. Hang glider, den kör vi. En liten hang glider. Eller var det en gräshoppa?
Glided Grasshopper. Så vet du. Ja. USS Constitution. Känns som att det är nära. Nej, ja, ja. Då kör vi den där då. Så där ja, ska vi se. Rakt i ett slagsmål låter det som. God Rays. Som det kallas i vissa sammanhang. Då ska vi se. Dit. Find the glided grasshopper. Det är hitåt helt enkelt. 2 meter. Är det inne fan i hall? Eller är det för att jag satte en... Sitter ju en sån... Men jag sådär, place marker, så flyttar den marken bort där. Vi gör så här. Om vi markerar den. Nej, det blir inte alls. Så, det är fortfarande. Ja, men då går vi in här. Missa grasshoppa! Du, det var inte där jag trodde att... Va? Stupid noises. No. Psst. Sure, sure. Just keep your shirt on. Hey there. If something's on your mind, I'd love to hear about it. Just wanted to check in. See how you feel things are going between us. I'm alive, and I'm in love. Oh, yeah. That tell you enough? That was all. No problem. Jag är lite retsig. Eller surmöl. Where's your fucking head won't show up? I'll rip his leg clean off. I hear something. Don't leave anything behind that might be used. Green skin free! Huvudet trillade ju av ju. Det var ju någon, nej där, pelvisbogen. Hunting rifle. Men jag ska bara kliva omkring här och... Face me, you coward! Nu ser den. Här ser jag. Oh. I can smell you out there. Det är en massa fällor här. Jag bara gick rakt igenom den. Men jag har ju så här sneaky... Sneaky beaky. Där hänger det någonting. En bukett. Granatbukett. Även det kallar. Och se, hur kommer jag hit då? Det gör jag inte. Se, där är en våning. Den var stor. Are you kidding me? It stinks in here. Oh, det är toaletter och det är massa mutanter som har bajsat där, så att... Inget skämt, det är högst realistiskt.
Det är vad man har förväntat sig, helt enkelt. Hej hunden! Human. I got a treat for you. This place. I'm gonna rip your legs off. Alltså det här är ju, det är så här hitboxar som är i vägen liksom. Ett skott krävdes för att han skulle dö liksom. Ja. Då får vi springa hit. Se vart var det där. Varför är det blött här? Är det hål i taket? Ser ut att vara någon läckage där? Nej, då är det någon som har spilt. Spulligt. Hur varför? Jag kanske går, men vart hur? Vart ska vi gå nu då? Ja, vad är det där? Supermetall, jag är på väg upp för trappan här. Nej, nu tar vi något vapen som... Jaha, han kunde tejpa. Men den där vill jag inte plocka upp. Jag hatar det där, men... Finns det någon säng vi kan sova i eller någonting? Här fanns det en säng. Sådär, nu får vi lite mer. Help defend the miracle construction site. Ja, får vi göra det sen. Där är en sån där. Lite rax och cleaner. Det är någon här nere någonstans. Jag vet inte. Vi fortsätter uppåt. Help defend, det är en till jag beställt.
Nu ska jag liksom defenda två olika saker. Just ja, du. Medan vi, ja, vi tar en där också. Medan jag ändå har dig här. Jo, nu ska jag ta för ett trade. Du, jag har en liten present här åt dig. Förstår du? My app. Ah, just det. Vad fan, jag kanske ska ta och equippa saker och ting. Men, åh nej. Nej. Här, vi tar en run away där. Sen gör vi så här. Och vi inventariet. Så ska vi se här. Apparel. Den vill vi equippa. Vi vill... Right on. Combat. Armor right leg. Nej, det är inte den. Inte den. Sweat. Är det för skämt alltså? Deep pocket. Ja, nej. Ja, oh, men där var nog... Nej. Fan, jag kommer inte ihåg ens. Se. Där går... blir mindre. Den där. Den ser bra ut. Synthjälmen. Den fina hjälmen. Och sen sharp combat. 14. Ja, men ser bra ut. Nu ska vi se här. Look alive. Ja, du behöver någonting här snart. Vi får se. Apparellen, det var en right leg, men det var egentligen en left. Nej, right leg du skulle ha. Om vi tar T där och equip. Så, nu fick du någonting på andra benen också. Haha, grattis! Så, nu har jag fixat. Nu har vi lite mer. Det är tak det där. Var det tak vi skulle till, eller var det... Vad gick det här uppdraget ut på? Ja, det, jag hör dig också. Om vi tar och bara blastar igenom här. Ska döda alla de här. Ja, det blir ju okej. Kappliska. Det är en massa dörrar som inte har varit inne. Nej, jag är Ja. Ja, nu är jag tillbaka. Inspelningen råkar brytas till och med. Så att där har vi... Bara du måste göra om alltihopa här från början. Är det så? Så kan det inte vara. Men vi har två stycken grejer. En... Båda är på ner under oss. Ska vi ner en våning? Vi tar och sover en så. Jo du. Men... Nej, vi ska upp en våning, säger jag nu. Ena är upp. En är på just exakt det här planet. 5 meter ditåt. Vad, hur? Nej, jaha, nej, det är ju dörren som är här. Det är där vi kom in i. Eller? Precis, det är den. Sen har vi en där borta, fast uppe. I mitten på något sätt. Vi går upp en våning och ser vad som händer. Och så är vi på samma plan. Nej, vi ska ner lite grann. Vi ska hit, kanske. Enligt kartan så ska vi ner. Är den här? Why bother? That's just garbage. I toss it.
Ja, det är du det. Det är skillnad på dig och mig. Vi ska alltså ner. Eller upp. Vad fan? Jag är så jävla förvirrad. Alla de här... Vi tar kartan. Den här... Vi gör så där. Och sen place marker. Sen gör vi så här. Att den här marken... Nej. Place marker. Place mark. Finns ingen typ. Ta bort mark. Jag undrar om den jävla marken håller på. Alltså en av de här jag ser just nu. Man ska ju kunna klara marken. Teflington Boathouse. Eller vill jag se den just nu? Find the glided grasshopper. Jag är ens i rätt hus. Man vet aldrig. Help the fenter. Jaha, det är den. Och det är den. De två ska vi göra sen. Men om vi gör så här nu då. Nu har vi bara en och det är... Vi kan vara rakt upp där. Ja. Ja, ja, okej. Okay. Då var vi på rätt ställe förut. Nej, men vad fan. Säkert den där dörren vi var på väg in i. Där har vi lite skott också. Skott. Bang. Det är varpskott. Ska vi se. Ja, vad tror ni? Blir det några häftiga grejer? Paus. Ja, men då så. Då är vi tillbaka. Vi ska... Vad är det där för något? Som en handske, eller vad är det? Marty Bullfinch. Jaha. Ja, ja. Det säger du. Jaha, ja. Vad är det här då? Vad... Read food for the grasshopper. Men vart, hur läser jag den då? Om vi kollar på kartan. Nej, där. Vänta, där. Gliding. Read food for the grasshopper. Map. Finns det en map på kartan här? Jag tänker om det är någonstans här i närheten. Eller om det är någonting jag ska läsa på en annan ställe. Jag kan inte vara så självklar. Typ här är den. Det är en pinne som glider runt. Och det är den där jag sett ut där förut. Ja, nej men du, då gör vi så här. Vi tar och vi hade två stycken attacker där. Vi tar den där först. Och sen den där. Men vi kan markera båda. Murkwater. Det är här nere, ja. Murkwater, precis. Så, yes. Då tar vi och reser dit. Och sen ska vi skjuta ihjäl folk. Eller fiender. Eller vad det är. Kanske mutanter helt enkelt. Eller i någon slags ja, just det här stället. Gud vad jävla krångligt det är. Och framförallt om de gömmer sig inte sådär. Men vad fan, vad är det som skjuter så här då? Det är ju raiders.
Men vad fan? Jag håller på att stryka med. Det här var ju jättebökigt ställe. Så har vi en merulke-drottning här också. Mitt i alltihopa. Men... ja, jag är slut då. Hallå, okej. Fan, det här var ju... Jag kommer ju på den. Den här... En av många sådana ställen som... inte riktigt är klara, liksom. När det gäller defense, till exempel. Den här verkar ju vara... Nej, inte scrap. Cancer. Vi vill ju laga den. Det är en till det. Yes. Så där. Sen går de och lägger sig. Ja, det blir bra. Det vi skulle behöva är ju någon slags... För Merulkel drottning kom därifrån. Eller är det inte den som ligger där? Oh, där. För vi har ingen defens alls här. Eller ja, det är ju dem. Men då kan vi bygga lite defens här, tycker jag. Och då tycker jag att vi kör turrets. Som skjuter laser kanske. Eller sådana. Se. Vad har vi för alternativ? Vi har ju heavy laser turret. Ännu bättre. Och vi har den där också. Vad är det? Missile turret. Nej, vi tror laser turret. Skulle vilja ha någonting att ställa den på. Kanske någon slags golv. Backar vi. Nej. Cancer. No. Så, och sen backar vi tillbaka. Sen bygger vi ett golv här. Floor. Finns det någon så här halvgolv? Här. Vi kanske ska ha helgolv. Så. Så i och för sig, nej, det här är ju tak de vill att man ska sätta dit. Det vill inte jag. Just det här då. Där kan vi flytta. Lägger den där så länge. Då går vi in i golvet. Stället där igen. Så sätter vi ner den där så. Så kan vi sätta den där så. Så där. Och då sätter vi ut lite turret så här, tänker jag. Eller en i alla fall. Turret tar vi inte där, utan får backa tillbaka till defense turret. Och sen hade vi heavy laser turret den här. Så. Skulle egentligen ha stått lite åt ett annat håll. Så. Vi gör så där.
Det blir ju fenomenalt. Du ska ha två stycken ström. Är den här igång förresten? Den producerar tre. Funderar på, det här kanske vi ska flytta hit på. Så. Det kanske inte alls skulle göra. Kan vi ställa den här ner? Det går inte. Att nu är det som det är. Men du, då gör vi så här. Vi har power. Sen har vi så här. Connectors and switches. Sätter den här då. Så. Nu ser jag kanske behöver en till sån. Här uppe tänker jag. Jag kan ju inte ens gå i trappor nu. Vi tar den här. Vi får se. Nu står den. Och den här vill vi flytta till. Nej, den vill inte flytta utav. Den vill vi. Den här vill vi flytta hit. Så, och sen tar vi och attach wire och sätter den där. Den wiren ska vi sätta på den där. Så. Har vi ju fint där. Ska det vara så här till och med att vi flyttar den där dit. Så, och därifrån så kan vi sätta den där. Och annars, ja, i och för sig. Men det kommer i alla fall inte räcka rummässigt. Men vi skulle behöva komma upp på taket där, tänker jag. Eller ska vi... Vi ska ha en till sån här, tänker jag i alla fall. Defense-turret, laserrackare. Ja, det går ju att sätta där. Så. Sen... Hur kommer vi åt den? Är vi sådär? Jag håller ju på att trilla ner här. Är så här. Så, var tillfället. Så där ja. Aha. Sätter vi den där. Det är väldigt avancerat byggande här. Så. Och sen kan vi sätta dit den där bergen. Och den där där. Så. Då är den hookad upp till powern. För den här powern den räcker inte för att driva båda två. Den där, du ser. Helt avdankad. Kanske även den här. Nej, den där ska titta på. Jag hade förtur till strömmen. Förmodligen. Så där gör vi. Och eller gör vi. Flytta tillbaka. Alltså det finns ju inget bra ställe att ställa den här på. Oj, där trillar vi ner igen. Är det en raider eller är det någon i mitt lag? Eller mitt lag, men... Där har vi en till. Den där ser ut som raid. Ja, det vet fan. Jag ser inte skillnad på dem. Vi har el där och vi har el där, men... Eller ja, dragning dit i alla fall. Men vi kanske skulle ha mer elproduktion, power.
generatorer. Den här genererar 3, den här genererar 5. Den här 10, den här 3. Vi tar en 5. Och sen kanske vi kan... Så. Hoppa den dit. Så. Har du ström också. Yes. Och sen så skulle vi kanske ha en till sån här laser fräs någonstans. Och jag vet inte, kommer det någon fiende härifrån? Vi har all krut bara här. För att vi såg att den där laserhäxan kom därifrån. Mirulk, eller Queenen som det heter egentligen. Här har vi en sån där pausut som jag ställt där. Ja, yeah, vi tar och bygger en liknande sån där. Men, ja just det. Det var där vi hade. Vi gör så där då. Så har vi ju teknik här. Och hur vi bygger det här. Så där. Så. Tar vi dig och sätter dig där. Så. Sen tar vi och backar tillbaka. Då ska vi ha powers. Power. Sen ska vi ha såna där. Sätter vi en. Här. Bara för att det ska vara snyggt så sätter vi en. Där. Backa tillbaka, attach wire. Så, så tar vi attach wire. Sträcker sig den ända dit bort, så. Det gör den inte. Okej, då får vi bygga en till så här. Sätter den i mitten här ungefär. Ungefär här då. Det kan jag tänka mig. Lite mer ditåt, så. Ser ut att vara jävligt mycket i mitten. Aj. Och attach wires, det gör med space. Samma som med hoppknapp. Så varför... hoppade jag? Så där, då har vi ström där. Och då ska vi ha en stycken sån här defense-turret där också. Så jag skjuter laser. Så jag hoppas att allt krut åt det här hållet i alla fall. För här bortifrån, det kommer det ju aldrig nog. Det kanske visst gör. Men vi har så vi kan göra en till sån här. Då gör vi det. Samma teknik som förut. Så ligger den där, där. Vad ska jag säga? Jag fixar det så återkommer jag lite strax. Ja, men så där då. Då har jag fixat lite. Jag smäller på med några fler generatorer. Och sen har jag... Ja, den där ställer dit. Sen har jag faktiskt säkrat upp lite grann här. Ska jag gå en liten vända här och visa. Jag har byggt igen här nere. Så att de ska... Alltså, raiders och sånt ska inte kunna gå in här. Så det har jag fixat. Och sen har jag ställt kossan här vid det där tråget. Så att jag har väl... Det går ju fortfarande, jag vet inte. Typ, ska jag erkänna. Här har jag fuskat. Här har inte jag gjort någonting. Ställ dit en stor jävla vatten tjufräs också. Där, så att då får de vatten här också. Så är det. Jag börjar köra ut sådana här också. Så att de har någonting att göra om dagarna. Så att då var det fixat. Dessvärre, men jag håller på att fixa. Det tog ju lite tid det här faktiskt, måste jag erkänna. Då ville det sig inte bättre än att den här Michelangelos, ja, det var ju någon annan bas som var attackerad. Den misslyckades ju, helt enkelt. Men jag tycker det är hög dags att stänga av för idag. Jag ska ta kvällar. Jag spelar in hela dagen. Spelar in flera avsnitt. Jag får tacka för att ni har lyssnat. Jag får tacka för att ni har tittat och på återseende på Skram. Hej!